start från Videdal mot Korsholmen i Bromölla där vi tar första fikan. Restaurangen heter Strandhugget och ligger vackert vid en sjö. Ja, här har vi som vanligt så har vi ett glatt samspråk när vi sitter här kring borden. Och det smakar ypperligt fint. Vi är mycket glada att reseledaren har ordnat med fint väder för oss. Det får vi vara tacksamma för. Här ute på udden där vi nu har fikat där är ju väldigt vackert. Och naturen är överglänser allt med sina färger och skönhet. Då tar det ungefär 25 minuter ungefär. Ja. Kanske en halvtimme. Men kör man lite fortare så blir det inte så långt. Nej, då är det bara runt. Nu är vi här i Grönåsens älgpark. Kan ni sitta och ni går in i museet som ni kommer träffa med björnen, älgen, jägaren, älgen och vargen och älgen. Alltså i ett museum. Men stoppar det ut i naturen. Och vidare när ni kommer tillbaka till igen, då kan ni gå in i älgkroppen. Ni går runt och kikar runt där. Vill ni inte det så går ni direkt ner till grillhyddan. De som ska grilla en älgkorv, ett bröd och en älgpilsner. Ja, här är en sån där liten älg. Och det är väl bara en kalv. Och de är ju helt tama som står här. Det är, måste man konstatera, uppfödda i fångenskap. Ja, här går vi på stigarna. Jag ser han är precis i blickfånget nu. Här hör ni parningsropet. Det är betydligt starkare än vårt. Ja, här kramerar vi korven. Korven var stor och svår att bita över. Med en stor mun. Vad sa du? Kvart i två. Ja, men vilka slugar veckan? Välkommen. Har ni andra också kollerit här? Hej, välkommen. Hej då. Jag ska förvandla mig för jag tycker här är så varmt inne så jag tar av mig hatten. Och då byter jag namn. Så nu heter jag Göran istället. Det är konstigt. Ja, det gör han. Så. Och jag ska berätta om den svenska luffarepoken som sträcker sig... Det är Bossasund. Som sträcker sig mellan 1885 fram till 1957. Alltså drygt 70 år. Hör ni mig där bak? Ja, man hör fram till. Hur fan kan man höra med baken? Jag hör ju här. I örat, ja. Men de hör där bak. Ja, men det är från Skåne. Nej, det har inte med det att göra. Det gör det med. Nej då, det bara låter därifrån ibland. Nej, för tusan. Luffarperioden varade under 70 år. Kan någon av er, eller vet någon av er, hur många luffar tror ni, vet ni, att det har funnits i landet under dessa drygt 70 åren? Får jag ett svar om någon? Vem var det? 1000 hörde jag. Vem var det? Då stannar vi där. Om detta nu hade varit en tävling, min vän,
så hade du vunnit första priset. Det är väl värt en applåd, eller hur? Var det någonting du visste, eller? Du visste inte? Du chansade? Då var det totalt värdelös chansning. För det var knappt en siffra rätt. Men eftersom du var den enda som sa någonting så kommer du närmast det rätta svaret. Per automatik. Nej, det var totalt galet det du sa. Men du vann bara för du var den enda som sa någonting. Man räknar, uppskattar att ungefär 200 000 personer. 200 000 personer. Och av dessa 200... Hönsa-Lotta, vad gör du i håret på gubbarna? Va? Pillar du lite? Du går inte runt och pillar på gubbarna. Du gör inte det. Sluta med det. 200 000 personer räknar man i landet. Och av dessa 200 000 så räknar man att mellan 1500 till 2000 personer, det var kvinnfolk. Resten, det var gubbuslingar. Sådana som du och jag. Varför var det på detta viset då? Jo, om vi räknar ifrån cirka 1750 fram till 1900 så dubblades den svenska befolkningen. Vi blev helt enkelt dubbelt så många. Sen hade vi en storstrejk i landet 1909. Uppskattningsvis 350 000 personer gick ut i strejk för bättre arbetsvillkor, bättre lönevillkor. När de kom tillbaka till sina arbetsplatser. Stopp och belägg, här kommer ni inte in, ni har gått ut i strejk. Sen har vi ju depressionen på 20- och 30-talet. Vi har 2 stycken världskrig. Så egentligen är det ju inte så konstigt att det var så många som tvangs ut på vägarna helt enkelt för att överleva. Här sitter ett fantastiskt bra gäng alltså. De är positiva allihopa. Inte en enda negativ. Vi samlar oss för kvällens evenemang. Ja, men det är skillnad. Du ska ha klart för dig att det är skillnad på skit och pannekakor. Vi är samlade här liksom för att mjuka upp våra skrattmuskler. Till middagen på det gamla glasbruket. Där kommer man när jag ska ligga.
Här är vi på konstutställning här i. Här är alltså i Emmaboda. Här ser vi ett urval av 300 konstnärer som förevisar sina tavlor här för försäljning. Ja, här är allting som vi ser här kring väggarna, det är alltså möjligt att köpa. Menar du hon Gunilla Mann? Det är mycket att se, det är trevligt. Jaha. Ska vi säga till att de vänder sig hit? Ja, just det. Hej Karolska, vad heter hon? Kristina. Ja. Kommer vi ner så är det lite svalare här nere. Här finns toalett också. Det är bara en, så det gäller med själv att sno sig. Nu ska vi snacka punsch. Här är lite grann punsch här. Här är en kille som heter Segerberg. Han hade en punschfabrik och han gifte in sig i Hellerströmska hierarkin, Hellerströmarnas fabrik. Och hur det var så 1856 så såldes det till L.O. Smith. L.O. Smith var ju budbeträde där. Han blev ju sedan riksdagsman och var en jävla duktig kille. Han kom ju på det här med punsch. Man måste ju göra reklam för sina varor. Så han satte ju 2 flaggor. Och det var som du ser så är de tungande. Och det blev Karlshamns flaggpunkt. Och det jävligaste med det är egentligen att sen flyttades punschtillverkningen från Karlshamn till Stockholm. Och sen flyttades den från Stockholm till Sundsvall. Och sen flyttades den från Sundsvall till Örbo. Och idag har Michel finnarna sålt den fabriken till Pernod, fransmännen. De äger ju både absolut här. Det är helt skrämmande. Det bjöds nu på punsch. Och de ser lika sugna ut allihop. Mina byxor.